om man har lagstiftning, alltså lagar och regler, så finns det ingen anledning att ha dem om man inte kan följa upp dem och ha någon sorts straffsatser för människor. Rättegångar, polis som kan undersöka. Polisen har ju då våldsmonopol, kommer du ihåg vad det var? Våldsmonopol. Hur är det när man har monopol? När ni spelar monopol? Vad går det ut på? Bara en. Ensamrätt, eller hur? Ensamrätt på alla gator, var den som vinner. Polisen har ensamrätt på våld, våldsmonopol. För det måste ju funka så då. För att annars så funkar inte samhället om inte de får bruka våld och ingen annan. Och då, allt som rör rättsväsendet bestäms via justitiedepartementet. Och ansvarig statsråd för justitiedepartementet är Beatrice Ask, som är justitieminister. Och hon har ju varit det under längre tid. Hon kommer faktiskt från Härjedalen och min hemtrakt, samma ställe. De får ju uppdraget av regeringen att se till så att alla rättsfrågor fungerar. Så det är deras roll för att trygga rättsväsendet. Polisens roll, det är ju att undersöka begångna brott och göra olika undersökningar. Och skydda människor, skydda allmänheten. Polisen ska åtnjuta allmänhetens förtroende för att det ska funka, att man är omutbar till exempel. Man är inte anklagad för mutor och man kan det man gör. Man har rätt att bruka våld när nöden kräver och sådana saker. Det finns ju mycket lagstiftning som reglerar vad polisen har rätt att göra och inte. Bland annat vilken ammunition man får skjuta med. Och om man har rätt att använda bedövningspistoler, alltså sådana här elpistoler och så vidare. Det har varit väldigt mycket diskussioner om det. För olika länder har olika krav på sina poliser. Och även när man får bruka dödligt våld då. Och även när man får göra ett olaga frihetsberövande. Vi ska titta på Uppdrag granskning, kommer jag på nu. Eller om det var Kalla fakta. Kommer du ihåg att det var någon ung som blev väldigt misshandlad av tre poliser inne i arresten? Eller var det någon som såg det? Det kommer vi att titta på här. Vad som hände där. Påminn om det. För då kommer vi att titta och diskutera. Var det övervåld eller inte? Polisen, även fast de har våldsmonopol, får inte idka övervåld. För då åker polismannen dit. Och polisen får inte ta er i förvar om det inte finns skäl för det. Annars är det olaga frihetsberövande. Så att ingen får sätta er bakom lås och bom eller inom fyllecell om inte ni bevisar att ni stör ordningen, alternativt att ni har, ja, det är någon brottsmisstanke. Annars är det olaga frihetsberövande. Och det är väldigt allvarligt det. Så en polis kan komma ur tjänst och förlora sin roll, så att säga. Men polisen är ju allmänheten om man ska ha förtroende för. De hjälper oss. Åklagarna, det är de som är liksom, det är de som anklagar människor i rätten, så man säga. Eller de för fram en sak, vilket brott man har begått. Det är åklagarens roll. Åklagaren, de får ju brottsmål från tingsrätten för att de ska föra fram vad är människan, vad kan den här människan vara tänkas skyldig till eller inte. Det är åklagarnas roll. Och de har en viktig roll då i det att föra fram bevisning. Sen är det försvaret som försvaras då mot brottsmisstanken, så att säga. Och lägger fram den bevisningen. Domstolarna. Här ska vi prata nu om vilka domstolarna är. Och hur de har ställning i konstitutionen. Vi har ju en rättegångsbalk till exempel som säger om hur rättegångar ska gå till. Hur domstolarna ska vara uppbyggda. Har man rätt att överklaga ett domslut? Svar ja. Man har ju tingsrätten då, sen kan man överklaga till hovrätten och högsta domstolen. Vissa fall slutar hovrätten oftast, det är bara undantagsfall som går till högsta domstolen. Man får ansöka, om man tycker att man blir orättvist behandlad får man ansöka om det. Specialdomstolar, rättshjälp och brottsoffer, vad det gäller med advokater, offentlig försvarare och så vidare där. Kriminalvården, det har vi pratat om. Har vi ett rehabiliterande synsätt i Sverige eller ett avskräckande? Ett rehabiliterande. Vi har ett rehabiliterande, jättebra. Det kan man se tydliga exempel på den rättegång vi var på med SH12 häromdagen. Så var det ett rehabiliterande synsätt som framträdde. Domslutet ser vi nu på tisdag. Det kommer säkert ni se på rättegångar också. Det här är rehabiliterande synsättet. Så vad gör kriminalvården? Vad gör anställda och så vidare?
Hur förebygger man brott? För det bästa är ju om vi inte begår något brott. Eller hur? Om vi sköter samma. Då funkar ju samhället. Då kan man vara trygg när man går på stan och allt funkar bra. Och vem kontrollerar myndigheterna? Alltså, om myndigheterna missköts, vem kontrollerar dem då? Justitiedepartementet då, som sagt. De ansvarar om frågorna som rör rättsväsendet. Och de ser ju till så att allt funkar liksom. De funderar också över nya grundlagar och så vidare. Men det är inte de som fattar beslut. Det är riksdagen som fattar beslut om nya grundlagar. Men justitiedepartementet har en viktig roll att se så att det funkar med lagstiftningen i stort. Tillsätter utredningar och så vidare. Via regeringen då förstås. Polisen har ju en egen lag som heter polislagen. Där står det hur poliser ska förebygga brott. Övervaka allmän ordning och säkerhet, bedriva spaning och brottsutredningar. Det här är viktigt. En fråga till er nu. Om jag som polisman går ut på stan och låtsas vara en knarklangare för att få någon att köpa av mig. Får jag göra det eller inte? Vad säger ni? Ja eller nej? Ja, på film gör de det. Vart kommer filmerna ifrån då? USA. Nej, du får aldrig göra det här. För det kallas för brottsprovokation och det är olagligt i Sverige. Det är olagligt för polisen att brottsprovocera. Så ifall polisen, det här är jätteviktigt, ifall polisen har några stora brottslingar på gång och de gör det här, då kan de riskera att få ogillade åtal eftersom då är det brottsprovokation, så då tas det inte upp i rätten någon gång. Men i USA får man göra så här. Det här är ungefär som när vi pratar om nödvärnsrätt. Så skiljer sig synsättet väldigt mycket också. För visst pratar vi om nödvärnsrätt, att man har rätt att försvara sig. Och vad man kan få om man gör övervåld eller inte, om de bryter sig in. Så brottsprovokation är olagligt i Sverige. Hur gäller övervakning då? Får man övervaka hur som helst? Åh, näsblod. Jag stressar sönder eleverna i klassen så att man blöder näsblod. Man lättar upp stämningen lite. Så, jo, får jag som polisman övervaka vad som helst? Får skolan sätta upp övervakningskamera här? Nej. Nej, varför inte? I Sverige. Vi har en ny kameralag som kom nu i juli. Där den övervakade alltid måste ge sitt samtycke och bli övervakad. Så ni kan inte bli övervakad på en skola om inte era vårdnadshavare och ni själva säger okej. Okay. Vad sa du? Ja, olagligt. Jag ska visa lagstiftningen kom i år för att jag pratar med en jag känner också om bevakning av hem. Om du jobbar hos någon som har en övervakningskamera. Och den personen inte har gett godkännande och blir övervaknad i det egna hemmet. Då får man inte ha den övervakningskameran. Det strider mot personuppgiftslagen och kameralagen. Så att kameror måste man ha specialtillstånd för i Sverige. I Storbritannien är kameror överallt, men så är det inte i Sverige. Det är väl världens. Ja, och de har ju det i skolorna överallt där. Jag tycker inte det är riktigt bra, ja. Rent personligt, men mina personliga åsikter har ingen betydelse, men jag tycker inte det, för att det skapar ångest. Trygghet kan det också skapa liksom, så att så är det ju. Men vi har ju övervakningskameror på allmänna platser också, så att allt sånt är ju övervakat nu. Poliser finns ett enhetligt polis, alltså en nationell polis har vi. Och polisen består av Rikspolisstyrelsen, Kriminaltekniska laboratorium och 21 polismyndigheter. Så vi har kriminalteknik, vi har polismyndigheter som jobbar var för sig och en enhetlig polis. Ni vet CSI, har ni sett den serien? Grymden. Vi har ju också CSI. CSI är ju laboratoriet, så de kan titta på DNA och sådana saker. Så polisen har kommit en lång bit på vägen att utreda brott genom det. Vi har ju även säkerhetspolisen. Säpo. Vad gör de då? Nej. Extremt stora brott.
Ja, stora brott och det som är rikets säkerhetsbrott. Alltså alla brott som rör rikets säkerhet och sånt som är, alltså vår statsminister och alla tunga brott. Alla typ ja, stora brott, tunga brott, de som är helikopterrån, olika MC-gäng och kriminella på det sättet. Då är det Säpo som har hand om alla dem. Det är som vår FBI kan man säga i Sverige. Och de ska se till så att allt funkar. De har ju helt andra befogenheter än vad vi har. Välkommen, hoppas inte mina genomgångar stressar sönder det. Bra. Så, ja, okej. Polisyrket. Måste man ansöka till. Vi hade ju en dom, visa er en dom när det gällde en polisman som blev avstängd från sin polisutbildning men ändå fick jobb på en kommun. Nej, men jag ska visa er senare då. Sen ser jag att samhället är inte perfekt, va? Polisyrket är väldigt svårt att klara och komma igenom. Och det är för att man ska säkerställa att rätt personer blir poliser. Så du inte har människor som är olämpliga som poliser, för det är de som ska sköta lag och ordning då. Och polisens roll är brottsförebyggande. Vi har ett rehabiliterande och brottsförebyggande syfte. Det är liksom ingen Dirty Harry-poliser vi har i samhället. Förstår ni vad jag menar med det? Dirty Harry, har ni sett han? Go ahead, make my day. Och så drar han fram en magnum liksom. Fet sån här. Som är som en kanon liksom. Handkanon och så smäller det bara. Det är inte sån polis vi har, utan vi har ju förebyggande polis. Ifall ett brott har begått så är det en förundersökning som inleds. Polisen gör en undersökning om vad som har hänt, en förundersökning. Och då har man olika sätt att göra det på då. DNA används mycket nu för att lösa brott. Ifall det har hänt någonting så spärrar polisen av platsen och man rör ju ingenting. Och sen så tar man och gör förundersökningen där då. Och den här förundersökningen och bevisningen är ju viktig vid åtalet då. Det som kallas för stämningsansökan. När man kommer till rättegång. Åtalet som väcks måste innehålla allting i förundersökningen. Så att om jag är åtalad för något måste jag kunna försvara mig mot det. Och då har ju... polisen har ju regler när det gäller husrannsakan och sådana saker. Polisen måste ansöka om att få göra en husrannsakan hos någon. De får ju inte göra det om de inte har skälig misstanke. Så en polisman, bara för att man är polis, kan inte säga öppna bilen. De måste ha en skälig misstanke om att de har något där. De kan inte bryta sig in i ett hem heller, även fast de är poliser. För då är det olaga husrannsakan. Man måste alltså ha tillstånd att göra husrannsakan. Och husrannsakan, det är inte bara när det är det egna hemmet, utan det är även det som är på kroppen. Personliga tillhörigheter. De får inte genomsöka väskor och sådana saker heller. Polisen skyddar även hotade människor med det som kallas för vittnesskyddsprogram och sådana saker. Och inom EU så samarbetar man också, framförallt genom Europol och Interpol, alltså den internationella brottsligheten, för att samkoordinera arbete. På polisens hemsida? Nej, på Interpol. Ja, det kan man göra. För det är viktigt med Interpol att det funkar. Att alla länders poliser samarbetar så att man kan lösa... Alltså nazister som till exempel har flytt och gömt sig i Sydamerika. Så man hittar igen dem. För så funkar polisarbetet, att man samarbetar på olika sätt. Vi länder som har alltså polissystem som fungerar. Där vi inte är mutbara, som det kanske förekommer i vissa latinamerikanska länder. Att poliserna är köpta av knarkkarteller. Åklagaren då. Det är åklagaren som leder förundersökningen. För den som misstänks för brott. Åklagaren är statens företrädare i brottmålsprocessen vid domstol. Så när vi går till en rättegång så kommer det vara en åklagare som företräder staten. När ett brott som har begåtts. När det är ett brott, då heter det då tilltalad och målsägande. Så målsägande är den som har utsatts för något brott. Och tilltalad är den som har gjort brottet.
När det gäller en tvist, om man är oense om någonting och det går till rättegång, typ ett avtal eller sådana saker, då heter det kärande och svarande istället. Kärande och svarande. Så är man kärande den som säger att någonting är fel, och svarande den som säger att någonting är rätt då. Hej! Skoldoktor. Ja, just det. Ja, just det. Yeah. Ja. Och sen Mikaela. Ja, okej, skoldoktor. Okej. Lider du? Ja. Sen. Ja. Sen. Jaha. Vilken tur att det här kommer att finnas inspelat på Leslie. Så. Åklagarväsendets organisation. Då har ju olika åklagarmyndigheter. Dels har du åklagarmyndigheten och ekobrottsmyndigheten. De som sysslar med ekobrott är de som tittar på de som gör finansiell brottslighet. Alltså ekonomiska brott. Och så har du vanliga åklagarmyndigheten. Så du har ju olika organisationer som handlägger olika saker beroende på specialistkompetens. Och riksåklagaren är chef för åklagarmyndigheten och landets högsta allmänna åklagare. Han eller hon är den enda allmänna åklagaren som får väcka eller fullfölja åtal i högsta domstol. Så riksåklagaren är ett väldigt viktigt yrke och det tar väldigt lång tid att få det också. Och högsta domstol är ju vår högsta domstol. Bara Europadomstolen är högre, men det brukar inte komma brott till Europadomstolen, utan man ger en fråga till Europadomstolen om någonting är korrekt eller inte. Och så dömer högsta domstolen precis som Europadomstolen säger. Så går det till. Domstolarna. De är självständiga och oberoende i förhållande till riksdag, regering och andra myndigheter. Och det är maktdelningsprincipen. Att domstolarna ska alltid vara självständiga. Det är precis som i USA, maktdelning. Självständig domstol är viktig för ett demokratiskt samhälle. Och då har vi pratat om offentlighetsprincipen här. När det gäller domstol, att vi får ta del av det. Sverige har två parallella typer av domstolar. De allmänna domstolarna, som har hand om brottsmål, det är rättegång vi ska gå på. Och tvister, alltså det som är två personer som är oense om någonting. Och sen har vi de allmänna förvaltningsdomstolarna som handlägger förvaltningsmål. Förvaltningsmål, det är när kommunen har gjort något dumt. När myndigheten har gjort något dumt och de blir åtalade. De allmänna domstolarna har tingsrätt, hovrätt och högsta domstol. Förvaltningsdomstolarna har förvaltningsrätt, kammarrätt, högsta förvaltningsdomstol. Så ni ser att det finns rättegångar även för kommun. Så man kan ställa kommuner till svars för saker. Vi har även ett antal specialdomstolar och nämnder för att pröva vissa mål. Typ som arbetsdomstolen eller miljödomstolar och så vidare. Och marknadsdomstolen också. Det är specialdomstolar som, för det kräver djupare kompetens inom just det området. Ordinarie domare utnämns av regeringen för att bli domare. En ordinarie domare kan i princip inte avsättas än annat fall som anges i regeringsformen. Så när du har blivit domare, då är du domare tills dess du slutar. Och det är för att säkerställa då att domarna är omutbara på olika sätt. Man måste ha vissa kvalifikationer också. Man måste ha en examen, jobba som notarie. Man måste ha jobbat inom rätten och ansöka och så vidare. Domaren har till sin hjälp nämndemän. Och vad är det då? Jo, det är samhällets röst. Det är någon som kan ge perspektivet av den som riskerar påföljd och straff. Så nämndemän ska vara samhällets perspektiv. Och de är rådfrågande. Det är var och en av oss då som kan vara nämndemän. Det finns 48 tingsrätter över landet. Nästa instans är hovrätten och det finns 6 hovrätter. Så det finns 48 tingsrätter, 6 hovrätter och en högsta domstol. Och högsta domstolens uppgift är att pröva mål som kan skapa prejudikat. Och prejudikat, det är liksom bestämmelse att om något fall har gått till högsta domstolen och det döms på ett visst sätt, då blir det en rådgivande mål.
Så då döms det alltid på det sättet i all framtid sen. Det finns vissa undantag, men så är det. Och det är för prejudikat. Om det överklagas upp till högsta domstol, så döms det sen då på samma sätt utifrån det här ytterligare. Så det är rådgivande, ett prejudikat. Och på det sättet prövar man lagstiftningen. Att skapa prejudikat, det handlar om att pröva lagstiftningen där. Och se så att den funkar. Så när du har ett prejudikat, då har du prövat lagstiftningen. Och se att det funkar. Förvaltningsdomstolarna, det finns 12 förvaltningsrätter. Och kammarrätten andra instans, det finns 4 kammarrätter. Och så en då högsta förvaltningsdomstol. Vi har ju gått igenom vad som händer där med rättegång i allmän domstol. Så. Vi behöver inte gå i detalj där. Specialdomstolar kan vara arbetsdomstol som handlägger arbetstvister mellan anställd och arbetsgivare. Marknadsdomstolen är om konkurrenslag och marknadsföring till exempel som de handlägger om man har gjort något dumt där. Patentbesvärsrätten. Det är överklagande om patent. Ett patent är att få ensam rätt på någonting. Ni kommer ihåg affärsidéerna vi tittar på i förmiddags. Patentbesvärsrätten har ju hand om att titta på olika patent och tvister om det. Kommer ni ihåg Samsung och Apple? Vad som hände där? Någon som hörde talas om det i fjol? När Apple vann över Samsung i USA. I en sån här patenttvist om någon teknologi i sina smartphones. Vad gjorde Samsung då? De betalade bötesbeloppet genom 25 centare som de skeppade med lastbilar till Apples huvudkontor i Kalifornien. Så de betalade allting med massa 25 centare. Mängder av lastbilar. Så på den nivån kan det vara då, när de förlorar USA. Samsung är från Sydkorea. Så det är lättare för Samsung att vinna i Sydkorea än vad det är i USA då. Så. Sen har vi även vissa lagar som är viktiga, expropriationslag till exempel, att det allmänna samhället kan ta saker och man måste det för att bygga vägar och sånt. Just nu så har jag tittat lite närmare på det här Petersvik och kombiterminalen och expropriation där. Men det, man har rätt att ta saker för det allmänna, men då måste man ersätta till marknadsvärdet belopp. Som brottsoffer har du regel att ett kostnadsfritt får stöd och hjälp av målsägande beträde under undersökning. Du har även vittnesstöd som kan underlätta för vittnen, så du har rätt att få hjälp på det sättet. Man har alltid rätt att få bli försvarad i en rättegång. Och man har rätt även till rättshjälp. Om man bland annat inkomst inte överstiger 260 000 kronor. Så kan man få extra pengar för rättegångsärenden då. Men om man är tilltalad, alltså man är anklagad för någon viss brott, då har man alltid rätt till en offentlig försvarare då. Advokat är någon som försvarar någon person. Och det är bara någon person som blir antagen som ledamot i Sveriges advokatsamfund. Så att du får inte kalla dig för advokat om du inte är med i samfundet. Det är en skyddad yrkestitel. Du kan däremot kalla det för jurist, men en advokat är bara någon som är med i det här samfundet. Offentlig försvarare är ju någon som försvarar något vid brott då. Häkten, kriminalvården då. Det finns 31 häkten i Sverige med 1900 platser. Och ibland så det finns vissa lagar som gäller vård av unga, LVU. Vård av missbrukare, LVM, rättspsykiatrisk vård, LRV. Så att det finns vissa lagar som gör att man kan tvångsomhänderta människor i vissa sammanhang som man har rätt till. I Härnösand så vet ni att vi har ett av Sveriges maximum security prisons, alltså maxsäkerhetsfängelsen, det vet ni om. Ja, precis. Min fundering kanske är om vi skulle göra något studiebesök eller någonting. Ja. Försöka. Ja. Jag kom på det, något försök till det. Men jag kan inte lova någonting, men jag kan försöka.
Så jag ser hur det ser ut och ser. Jag kan höra mig för i alla fall. Ja, när du blir häktad så är det vissa lagar som gäller för dig. Och hur du ska bli behandlad. Vi ska även titta på Uppdrag granskning eller om det var Kalla fakta om den här unga personen som blev misshandlad egentligen när han blev omhändertagen. Han var ju inte särskilt trevlig själv, men polisen har inte rätt att bli förbannad och misshandla bara för att han var ful i munnen eller. Och det där ska vi titta närmare på. 55 kriminalvårdsanstalter, alltså fängelser. Det heter kriminalvårdsanstalt. Det är en fängelse. Behöver inte gå in på transporter och sånt där. Ett alternativ till fängelse i alla fall att få fotboja. Alltså övervakning via fotboja kan man få som alternativ till fängelse. Barn under 15 år kan inte straffas. Ungdomar mellan 15 och 18 år döms vanligen till böter eller överlämnas av domstolen till vården och socialtjänsten. Sådan vård kan förenas med böter eller ungdomstjänst. Det är mycket sällan som ungdomar under 18 år döms till fängelse. Om brott är mycket allvarligt kan påföljden bli sluten ungdomsvård på särskilt ungdomshem. Jag skulle tro att de som är på Lundsberg kanske råkar ut för det om de blir dömda för sin grova misshandel. Med den här strykjärns historien. Grov misshandel är livshotande misshandel det. Så är det för er ungdomar. Nej, men det är så här. Om du tillfogar någon tredje gradens brännskada, då anses det som livshotande om det är tillräckligt mycket av den brännskadan. Så svarar jag. De är alltså åtalade eller står under misstanke för grov misshandel. Så de skulle inte slå igenom ett stycke än, men ändå bränna dem så pass så att du nästan dör då. Så det är så grov misshandel, det är när du slår någon eller misshandlar någon så de nästan dör. Det är grov misshandel det. Men så det här är ju hårfint och de kanske brände större delen av ryggen men inget mer. Men det kan räcka det. Det är mycket hud som måste ersättas ändå. Ja. Mycket hud som måste ersättas, alldeles riktigt. Så de visste inte vad de gjorde om det här. Ungdomarna. Det är väldigt tur att ni inte är på något liknande ställe faktiskt. Hur förebygger man brott då? Ja, det är ju ungdomsarbete. Det är ju hjälp för invandrare som kommer hit. Det är ju hjälp för de som blir missbrukare, liksom svenskar också. Det är alla möjliga insatser som vi har i samhället för att förebygga brott. Vem kontrollerar myndigheterna? Justitieombudsmannen har den viktigaste rollen. Man kan anmäla till honom om man tycker någonting inte har gått rätt till. Då anmäler man till justitieombudsmannen där. Så. Här har ni massa bra information som vi kommer att kolla på sen. Så. Det här var en mastig genomgång. Men nu kommer vi att följa upp den här genomgången. Genom att ni i egen hand. På er egen hand själva går in på rattigångsskolan.se. Och tittar där interaktivt genom den och tittar hur rättegången går till. Jag kommer att ställa frågor på måndag om hur rättegång går till via Nearpod. Så då ser jag hur mycket ni har lärt er. Det kommer vara sådana frågor som ni alla kommer att kunna besvara om ni tittar på det här. Typ, vad är det nämndeman för någonting? Vad gör domaren? Och så vidare. Är ni med på det då? Så det blir allmänna frågor så. Så, bra. Då kan ni gå in och kolla på det. Jag ska ladda upp det här på YouTube nu då. Så.